I veckans blåljus Östergötland. Två knivskärningar under kulturnatten. Polisen behöver vittnesuppgifter från folkborgen. iPhone-bedragare fångade på film. Känner du igen personerna? Och så får vi en inblick bakom stängda dörrar i häktet i Norrköping. Välkomna ska ni vara till veckans avsnitt av Blåljus Östergötland. Kulturnatten har ju gått av stapeln här i Norrköping under veckan. Tyvärr så inträffade två stycken allvarliga knivskärningsincidenter i stan under den här natten. Den första sker här utanför Brooklyn Bar i centrala Norrköping. Det var två ordningsvakter som högs ner utanför Brooklyn Bar i Norrköping under natten mot söndagen. Det var strax innan baren skulle stänga som en gäst blev stökig och togs med utanför krogen av vakterna. Men innan polisen hann till platsen för att hämta gästen så attackerades ordningsvakterna bakifrån av en knivbeväpnad 19-årig man. Några gäster reagerade direkt och hjälpte personalen. De höll fast knivmannen tills polisen kunde komma till platsen och gripa honom. De båda ordningsvakterna skadades allvarligt vid attackerna och fördes till Vrinnevi sjukhuset med livshotande skador. Men på söndagskvällen så kom besked att vakterna var stabila och hade klarat sig bra efter omständigheterna. 19-åringen häktades under tisdagen misstänkt för två fall av grov misshandel. Åklagaren har nu fram till den 8 oktober på sig innan den misstänkte ska åtalas. I samband med överfallet så greps också två andra män födda 1995, men de båda har släppts på fri fot igen. Kort efter knivfallet i centrala Norrköping, bara 20 minuter senare, så larmades polisen till ännu ett knivbråk. Ja, det hela började tidigt på söndag morgon, mellan klockan 3 och 3:15, precis nästan exakt där vi står. Och bråket började med något så trivialt som en fråga om en cigarett. Och det var så att säga två konstellationer som började bråka. I det här bråket då så var det fyra personer i den ena konstellationen som blev skadade, allvarligt skadade. Två blev förmodligen knivhuggna. Och två personer fick sparkar och slag. I det här bråket så är det alltså två kvinnor som går in och försöker att få folk att gå därifrån. De säger åt de här personerna att lämna platsen. Och då när det sker, då börjar de här grupperna dela på sig. Och det är de personerna, de här kvinnorna, som vi väldigt gärna skulle vilja komma i kontakt med och prata med och få deras iakttagelser. Under kvällen så var det en tillställning precis här bakom mig där det säkert var över 400 personer. Så det har rört sig väldigt mycket folk i det här området och bråket inträffade, ja, bråkstakarna om man säger så, rörde sig i det här området här omkring och bakom mig. Så det finns säkert väldigt många som kan ha sett det här. Och de vill vi såklart ha tag i eftersom de här målsägarna, de måste få någon form av upprättelse och genom de här vittnesmålen så kan vi komma vidare.
Två män, 19 och 20 år gamla, utsattes för våld från någon form av stickvapen vid händelsen. De fördes till Vrinnevi sjukhuset för vård. Region Östergötland meddelade vid 9-tiden på söndagsmorgonen att en av männen kom till sjukhuset med livshotande skador, medan den andra var allvarligt skadad. Men läget på söndagsmorgonen var stabilt för båda. Hur var stämningen då när polisen kom till platsen här? Ja, man får ju komma ihåg att vi hade två händelser som inträffade nästan exakt samtidigt. Här på Folkborgen hade vi alltså 4 skadade och nere på, i centrum här i Norrköping så hade vi alltså mordförsök på 2 vakter. Så vi var tvungna att dela upp oss. Så att flera patruller var tvungna att åka till centrum och flera var tvungna att åka hit. Så stämningen var ju såklart agiterad på båda platserna. Alltså det är ju, alltså det handlar ju nästan om liv och död i de här situationerna. Det vi var tvungna att göra här på Folkborgen sen var att vi tog hit hundpatruller. De sökte av området som vi står på nu och gjorde så att säga sakfynd. Och de fynden har tagits i beslag och har nu skickats till Nationellt forensiskt centrum som vi sen ska få analys på. Brottsrubriceringen på händelsen är grov misshandel, men polisen har alltså i dagsläget ingen misstänkt i ärendet. Har du tips, ring 114 14. Vi från polisens sida är ju såklart intresserade av iakttagelser från vittnen. Och då gäller det då såklart signalement på personer och fordon. Men allra helst så vill man ju faktiskt ha namn på de som har varit med i det här bråket. Nu är polisen på jakt efter 2 personer som specialiserat sig på att lura till sig mobiltelefoner. Ett av de här tillfällena var i länet och nu har polisen valt att offentliggöra bilder från tillfället. Vi ska prata med Mikael Månsson som utreder det här fallet på bedrägerienheten här i Linköping. Det är så att de här 2 personerna har i olika delar av Sverige och under en viss tidsperiod begått bedrägerier. Vi har försökt att få dem identifierade, men vi har helt enkelt inte lyckats med de normala kanalerna vi har. Det började alltså redan oktober 2014 med att de hämtar ut paket i en butik och det är elektronikvaror som är beställda, företrädesvis nya telefoner. Sen så dröjer det ända fram till juli 2015. De är alltså i Linköping 2014 tillbaka. De åker till Grums 2015 och sen kommer de tillbaka till Linköping då i augusti 2015 och gör tredje brottet. Sen fick jag igår kännedom om ett fjärde brott i Borås också under augusti då de hämtar ut paketen. På filmen ser man hur de 2 personerna går in på posten på ICA i Johannelund och med förfalskat ID-kort så hämtar kvinnan ut 3 nya mobiltelefoner. Vi tror ju inte riktigt att det här är huvudpersonerna i själva ärendet. De är ju förmodligen, som vi kallar dem, målvakter, verktyg. De får förses då med falska legitimationer. De har uppgifter på en drabbad målsägande och där har de då satt dit bild på sig själva då. Med hjälp förmodligen av någon större organisation. Och sen har beställningarna gjorts. De går till butiken, hämtar ut det som är beställt. Och, ja, sen är det klart. De har de nya fina telefoner. Vad de gör med dem vet vi inte. Om de säljs av dem själva eller om de lämnar ifrån sig. Och att bedragare kapar någons identitet, det blir allt vanligare. Det är väldigt vanligt. Identitetsintrång som vi säger då, eller ID-kapning eller ID-stöld är ju i sig inget brott utan det är ett verktyg, ett led för att begå ett bedrägeri. Men när man tittar på statistiken av totalt anmälda bedrägerier i Östergötland under 2014 så föregås de flesta av bedrägerierna av ett identitetsintrång. Det rör sig om säkert 60-70% av samtliga bedrägerier. Polisen vet inte var personerna befinner sig idag. Det kan till och med vara utomlands. Men man är mycket mån om att kunna identifiera personerna på bilden. Och man vill ha alla tips från allmänheten.
Då kontaktar man oss 114 14, säger att man har ett tips. Man får jättegärna fråga efter mig också. Jag tar gärna emot tipsen och sen har vi även en handläggare på ärendet då, som sköter det här. Men ring 114 14 och tala om att man vill lämna tips om det här. Så, personerna som har sett på filmen. Och vi tycker att de har hållit på så länge nu så det är väldigt angeläget att få de här identifierade helt enkelt. Och polisen jagar även den här mannen som man misstänker har begått bedrägeribrott tillsammans med en annan man. Mannen filmades vid bankomaten utanför ICA Malmen i Malmslätt när han tog ut 10 000 kronor. Vi misstänker den här personen för att ha varit hemma tillsammans med en annan person hos en äldre. Där utgett sig för att vara polis. De har utgett sig för att vara poliser. På något sätt har de lurat med sig då den här äldre personens bankomatkort. Och även fått med sig koden med ursäkt att de skulle gå ner i bilen och kontrollera någonting. Därefter har de gått och tagit ut pengar helt enkelt i en bankomat. Och det var en väldigt, om jag inte minns helt fel, en väldigt gammal man på drygt 90 år som råkade ut för det här. Så vi tycker det är väldigt, väldigt fula brott det här rent ut sagt. Och vad är det vi ser på de här bilderna? Vi ser en av gärningsmännen. Tyvärr ganska väl maskerad, fullständigt medveten om att det är kameraövervakning på platsen och ja, som går fram till en bankomat, tar ut pengar och lämnar den. Sen kan man, om man tittar noga på filmen, också se förmodligen en medgärningsman, men det är bara ett par ben tyvärr. Vi vill ju försöka få den här gärningsmannen identifierad förstås då. Tyvärr är det väldigt svårt att se vem han är, men lite speciella kläder om man kan ha sett någonting eller hört någonting i samband med det här brottet. Har du tips om vem mannen skulle kunna vara? Ring polisen på 114 14. Då tar vi en kort paus. Efter den så ska vi bakom låsta dörrar och in i häktet i Norrköping. Ja, den som har begått ett allvarligt brott kan ju häktas av domstolen och då hamnar man här i Norrköping på häktet bakom mig. Nu ska vi få en exklusiv inblick i det här som sällan visas upp i media. Vi passerar fem låsta dörrar innan vi kommer in i häktets korridor. Den sista passagen är en sluss där bara en dörr i taget kan vara upplåst och den kan bara låsas upp av centralvakten en bit bort. Här fungerar inga nycklar. Säkerheten är rigorös. Här är det ju då en liten värld i sig. Som ni ser, vi har ett bibliotek så att det finns tillgänglighet för häktade att läsa böcker. Frisör har vi också. Finns på alla möjliga språk då möjlighet till litteratur. Inskrivning står det här. Vad händer här? Precis som det står då. Det är första anhalten på häktet. Här kommer man in och så blir man inskriven. Man får kläder. Vi frågar om hur klienten mår rent fysiskt. Om han eller hon behöver träffa sjukvården per omgående eller inte. Vi har en sjuksköterska på plats måndag till fredag dagtid. Häktad så finns det faktiskt ingen bortre gräns i Sverige. Det är, en häktningstid är väldigt beroende på hur komplicerad utredningen är. Jag skulle säga att här på häktet i Norrköping så har vi då vistelse mellan 2 dagar upp till kanske rent utav 10 månader, 1 år. Hur brukar stämningen vara här? Den är för det mesta väldigt god. Vi har en bra kontakt med de häktade. Men emellanåt så får vi då häktade som av olika anledningar mår mindre bra så att säga. Och då kan det bli högljutt i korridoren emellanåt, men det är ganska ovanligt faktiskt. Alla bär gröna kläder på ett häkte. Man har rätt till
fullt ombyte varje dag. Egentligen har en häktad möjlighet att bära sina privata kläder. Men vi väljer av säkerhetsskäl och av hygieniska skäl får jag ju säga då. Att vi står för kläderna och ser till att de blir tvättade också. Så här ser då ett vanligt bostadsrum ut. Det är så vi väljer att kalla dem. Vad är de här rummen utrustade med då? Vad är det som finns? Ja, i princip det är det vi ser här. Det finns en liten tv. Ett kvällsljus. Ett bord. Skrivbord. Ett litet handfat för hygienen. Inget toalett? Nej, inte det här rummet. Men vi, som sagt, vi har bostadsrum som är utrustade med toalett. Så här ser det ut i ett bostadsrum på ett häkte. Hur länge kan man vara här i sträck under ett dygn, säger du? Det är då 23 timmar. Det är en promenad på en timme som är reglerad. Som du måste komma utanför. Sen har vi också nivåer där vi säger att vi, utöver den timman, så vill vi gärna att de är utanför cellen ytterligare en timme per dag. Då. Vad brukar de sysselsätta sig med? För det mesta är det att de går iväg och tränar fysiskt, eller så är det promenaden då. Och sen har vi dessutom lite hobbyarbeten som de kan sitta och pyssla med. Då får de byta rum och sätta sig i ett annat rum och göra detta. Då. Vad är den stora skillnaden mellan att sitta på anstalt och sitta på häktet? Det är egentligen en ganska stor skillnad. Att befinna sig på ett häkte, det är troligen den tuffaste tiden under en häktningstid och därefter en påföljdstid med fängelse. Då. I ett fängelse så får man faktiskt finnas ute tillsammans med övriga intagna och man har större möjligheter till promenad, större utbud av det mesta helt enkelt. På ett häkte så kan det faktiskt vara så att man sitter isolerad bortåt 22-23 timmar om dygnet. En del häktade har ju restriktioner. Vad innebär de här restriktionerna? Restriktioner, det är någonting som åklagaren meddelar. Det innebär då att den häktade bland annat inte får kommunicera med omvärlden. Han får heller inte kommunicera, han eller hon får heller inte kommunicera med häktade på häktet. Det är totalt kommuniceringsförbud. Så kan en restriktion se ut. Så här ser då en så kallad tårtbit, en promenadgård ut för häktade med restriktioner. Här kan ju självklart då se olika ut beroende på vilket häkte man befinner sig. Men i stort sett kan jag säga att de liknar varandra på häktena i Sverige då. Det är så att det är begränsat med möjligheter här. Utan det handlar om att få komma ut och känna på luften i utemiljö. Då. Ni ser att det hänger tändare utanför. Det är så att det är infört numera rökförbud inomhus i kriminalvården. Så därför är det så att vi tillhandahåller tändningen av cigaretten helt enkelt. För att skulle det vara så att vi erbjuder tändon så kommer de ner på bostadsrummen också och får vi problem. Så att de här är ganska eftertraktade kan man då säga. Hur ofta sker incidenter eller vad ni nu kallar det? Vi är lyckligtvis lyckligt lottade när det gäller incidenter. Vi har svårt att ge någon siffra, men visst, det här är en värld där det kommer in människor med problem och människor som mår dåligt. Människor som bär med sig en kriminell identitet. Så att det händer att det går våldsamt till eller att det är höga röster och så vidare. Det gör det. Men det kanske inte är så vanligt som allmänheten kanske tror. Var i verksamheten finns de största säkerhetsriskerna?
Det skulle jag vilja säga att de finns utanför våra skal. Det vill säga under transporter. Vi jobbar ju med transporter till rättsprocesser, tingsrätt, hovrätt och så vidare. Och även då sjukvårdande transporter till sjukhus och så vidare. Där skulle jag säga att de största säkerhetsriskerna finns för ett eventuellt försök till avvikande eller rymning. En häktning i Sverige kan förlängas i princip hur länge som helst. Det finns extrema fall där personer har suttit häktade i flera år och en del intagna mår dåligt psykiskt. Det här är ju då specialrum som vi måste emellanåt tyvärr placera. Framförallt häktare då som har tänkt skada sig själva. Ja, här finns det så lite som möjligt då, eller? Ja, det är väldigt spartanskt. Och det handlar ju om att den häktade inte ska ha möjlighet att skada sig själv framförallt. Tyvärr finns det också emellanåt att de blir något våldsamma och då får de också befinna sig i det här rummet under en kortare tid. Vad har vi här då? Ja, det här är då ett så kallat bältesrum och det är när den häktade då är utom kontroll kan man säga och försöker skada sig själv så att vi måste faktiskt spänna fast vederbörande för att han inte ska gå vidare i sina egna skadehandlingar. Hur ofta brukar det? Oerhört sällan. Jag vill påstå att det kanske är någonstans en gång om året. Hur ser säkerhetsrutinerna ut när det gäller personalen? Liksom, hur jobbar man för att det ska vara säkert för personalen? Vi begränsar möjligheten till ensamarbete för personalen. Vi har inget ställe här på häktet i Norrköping där personalen arbetar ensamma. Det finns beskrivningar på hur vi ska hantera alla situationer här och inte hamna i något underläge så att säga. Vi måste ju säkerställa hur det ser ut här inne innan vi öppnar dörren. Därför har vi såna här tittögon i alla såna här utrymmen. Vi har även såna här som utökar synfältet så att vi kan se hela lokalen innan vi öppnar dörren och går in så att säga. Det är därför de finns. Och så här kan ett litet träningsutrymme se ut på ett häkte. Finns en löpmaskin, någon roddmaskin här då som man kan motionera på. Ja, det finns möjligheter till sysselsättning för häktade utan restriktioner även om de är begränsade. Träningsrum, sysselsättningslokal där man tillverkar olika saker till företag och utrymmen för det man kallar gemensamhetspromenader. Så fort restriktionerna släpper eller att vi kan få lättnader i restriktionerna, det vill säga att åklagaren går med på att de får träffa andra och det jobbar både åklagaren och vi väldigt hårt på för att hitta de här lättnaderna, så släpper vi ut dem i den här miljön då, tillsammans med andra häktade. Nu gör man även en satsning på yngre personer som hamnat i häkte. Tanken är att tiden inte bara ska bli förvaring utan mer rehabilitering. Där vill vi gå in väldigt tidigt med insatser, med studievägledande insatser, psykolog. Psykolog är en del som i häktesmiljöer inte finns i normalfallet så att säga. Men just för den här kategorin så tycker vi att det är så viktigt så därför går vi in med psykolog. Vad hoppas ni att den här satsningen ska leda till? Vi hoppas självklart att det ska bryta mönster. Det vill säga att den unga kategorin som kommer in som kanske har ett kriminellt tänkande får förutsättningar till studier framförallt. Det är inte helt ovanligt att de saknar det finns ingen studiebakgrund och så vidare. Att man stärker dem i de delarna så att de kan bryta mönstret. Bara förvaring utan att vi gör någonting alls. Det är dumt att misslyckas. Tack för att ni har tittat på Blåljus den här veckan. Och kom nu ihåg att vi finns på både Facebook och YouTube, så kolla gärna in oss där. Och missa inte avsnittet nästa torsdag, då blir det nämligen mycket hundar i Blåljus. Vi ska nämligen med hundenheten på träning. Så ha det gott till dess.